Hej, jag ska ge lite tips om hur man kan fixa sitt hår så det blir alltför slitet och inte bara gå till en lampa för väldigt mörkt, tror jag. Alltså, jag har bara en energilampa så det tar lite tid. Och jag ska sitta med min ficka armar för jag tycker det är härligt. Så här. Jag tycker det är mysigt, men jag har en liten fusklapp här. Ja, men nu kör vi. Och det är typ där, typ ett tips. Så. Men där kommer inte vara någon nummer, men strunt samma. Tips ett. Borsta håret innan du tvättar det. För då blir det mycket lättare att borsta lite när man har tvättat det. Tips två. Använd aldrig plattång, locktång eller kristång när håret är blött. För det sliter så mycket på håret. Plus att det skadar dig med plattång, kristång, locktång, whatever. Använd alltid värmespray eller något värmeskyddande eller något balsam innan du plattar eller lockar. Eller använd någon tång. Och det var då tips. Nu kommer tips 4. Schamponera håret 2 gånger. För första gången så tvättar du bara ut alla medel som du har haft i håret sen innan. Andra gången så tvättar du själva håret. Så att det blir rent. Så schamponerar man bara en gång så blir det inte lika rent som schamponerade 2 gånger. Men sen hjälper det inte att tvätta det ytterligare gånger. Utan... Sorry. Det hjälper bara att tvätta det. Ja, men i alla fall. Tips 5. Ta balsamspray i håret efter du har duschat. Det blir lättare att borsta ut det håret när det blir mjukare. Och tvätta håret på kvällen. Sätt gärna upp till så här flätor. Så bevarar håret lite av sin fuktighet till morgonen efter. Och då blir det lite finare. Det blir inte så... flygigt och så. Även om man bara sätter upp en vanlig tofs så blir det inte så bra. Tips 6. Sov inte med jättehårt spända hästsvansar. För då kan jag hoppla lite så här. Att det hålls kvar lite i den. Alltså så som man hade hästsvansen. Om den är väldigt hård och... Jag ser inte så snyggt ut morgonen efter om man typ ska ha utsläppt hår. Okay. Nu har jag inte fler på lappen. Kanske kommer jag att köra mer. Men nej, jag kommer inte på mig. Det var inte kul! Man behöver inte följa ut allt balsam för längderna. Man kör på det. För det är kvar lite grann och mjukare. Jag kommer faktiskt inte på mer här tips, men jag hoppas ni kan ha nytta av någon av de här tipsen och ni fick någon ny sån här idé. See you later, alligator.